Ta godt imot Bjørn Ulvaeus. Välkommen hit. Tack så mycket. Var det ett rykte på riktigt? Det här kommer inte jag ihåg ens. Men säkerligen var det därför att det var många som tyckte, vad då? Vilken gimmick, 2 gifta par. En rödhårig och en blond skönhet som dessutom kunde sjunga. Det var liksom för bra för att vara sant. Björn, du är igång med ett party egentligen. Du har blivit en partyfixer. Ja, kan man säga. Ja. Vi såg klipp här från Mamma Mia som var en enorm succé. Nu kommer en uppföljare som heter Mamma Mia The Party. Japp. Vad är The Party? Eller vad är... Ja, det kommer ur... Alltså i slutet av scenmusikalen, när folk står upp och sjunger och dansar, så är det i det närmaste en slags partystämning kan man säga. Det är som att folk ville fortsätta partyt efteråt. Och det är den tanken som bär Mamma Mia The Party. Alltså att vi flyttar den här stämningen till en restaurangmiljö. En grekisk taverna. Det är Nikos som äger tavernan och hans vänner, hans fru och barn och så vidare. Mellan dem så utspelas en liten historia varje kväll. Mamma Mia. Men det är inte samma låtar som i Mamma Mia, utan det är andra låtar också. Men Björn, när det gäller det här att förvalta ABBA-arven då, för att säga det så virker det på mig som att du är den mest drivande. Du är den som tar det mesta nästan som en storebror. Det är nog lite grann av en tillfällighet att det har blivit så. Det var egentligen, började väl med Mamma Mia-musikalen tror jag. Att jag blev liksom... Jag tände på den där idén och jag såg en musikal som heter Grease, en föreställning tillsammans med mina barn. Och då fick jag en vision av vad det skulle kunna bli. Sån här glad, uppsluppen familjeunderhållning med många hitlåtar. Så då tyckte jag, och det här måste jag göra för att jag kan ju faktiskt se till att det här blir verklighet. Och det var som ett experiment som jag satte igång med. Som jag var redo att avbryta om det skulle gå åt fel håll. Va? Därför att viktigast, nummer 1 var hela tiden sångkatalogen och ABBA. Det fick inte skada någon av dem. Må du spörra de andra för varje lilla ting du gör? Det kan du göra på. Det måste jag. Är det svåra? Inte allting, men såna här stora grejer måste jag faktiskt fråga. Ja, är det svåra? Inte ett dugg. Jag tror att det var några som var lite tveksamma inför Mamma Mia, men inför det här så fick jag go ahead direkt. De kommer ju, alla de 3 andra kommer ju på Mamma Mia-premiären. Tror du de kommer nu? Om de kommer nu, de är inbjudna och vi får väl se om de kommer. Du har ett sånt, jag vet det kommer uttryck, men... Ja, det får stå för dig. Ja. Du må passa på när du sänder ut sådana inbydelser att du skriver svar utbedes. Alltså att du vill ha ett respons på inbydelsen. Om respons på? Ja, men du osar skriver på svenska. Ja, just det. Jo, de har osat också. Det har de gjort. Ja. Så långt kan jag gå. Ja, och trevlig osa då. Det var, de skriver tydligt och trevligt, ja. Du har ju också varit väldigt aktiv i förbindelse med ABBA-museet. Är det också ett kontrollbehov hos dig som driver dig lite? Nej, det var bara att jag ville ha ett museum över mig själv. Nej. Faktiskt var det så att det plötsligt stod klart för mig att nu skulle det bli ett museum i Stockholm. Och jag ville se till
Kvaliteten på det blev så hög som jag kunde mäkta med och skapa. Och därför blev jag engagerad i det. Inte för att jag ville. Men sen var det ganska kul när det väl satte igång. Liksom. För den där unge mannen med de konstiga kostymerna. Han blev liksom som en annan för mig. En slags historisk person som jag kunde berätta en historia om. Och då blev det mycket lättare. Du säger att du har sagt att du och Benny har en musikal kvar i dere. Jag har sagt att jag tror det. Att det känns som att det skulle kunna finnas det, ja. Jobbar ni med den? Vi har... Nu låter jag sådär undvikande igen. Vi har några idéer i omlopp. Ja. Ja. Är de bra? Självklart, om de är i omlopp så är det bra idéer. Så långt kan jag sträcka mig. Men vi har inte bestämt något än. Men hur är processen när man jobbar med... Alltså, dere har ju gjort flera musikaler nu, och när man börjar med att hitta en story. Ja, Och då det är det absolut viktigaste. Och då går man till litteraturen, eller? Man kan gå till litteratur, man kan gå till dramatik, man kan gå till film. Och man kan börja från scratch också naturligtvis, som vi gjorde med Chess. Men det är vilket som av dem. Det som kommer först, liksom, den bästa idén som kommer först. När du säger sån, ja, det finns kanske vi har en musikal kvar, och så är det är ju lite vemodigt också, för det är ju lite sånt som man säger när man har kommit upp i en viss ålder. Ja. Och du är ju en person som tänker mycket på döden. Jag tänkte mycket mer på döden för kanske 5 år sedan än vad jag gör nu. Men Hur då? Det. Ja, alltså... Då var jag 65. Och man kan ju få lite så här dödsnoja. Gärna. Du är för ung för att förstå riktigt vad jag menar. Men när horisonten kryper närmare liksom, så börjar man fundera över det mera. Jag tror att alla människor gör det. Men det hjälper också kanske att reflektera ganska mycket om det. För att man kan också komma till tals med detta faktum att det finns ett slut. Och man kan mycket väl tänka sig att leva med det, och då tänker man inte så mycket på det, tror jag. För dig så är du är ju en väldigt profilerad ateist, så för dig är ju ett slut. Ja. Och du har varit väldigt upptatt av döden i den förstånd att du har varit upptatt av att få dö på ditt sätt. Alltså dödshjälp rätt och slett ska vara en möjlighet. Ja. Vad tänker du runt det? Ja, alltså jag har personlig erfarenhet av mina föräldrars och mina svärföräldrars sista år. Och de var svåra. Och jag tänkte, så där vill jag absolut inte försvinna. Och då började jag fundera över det här med dödshjälp. Och jag tycker att ett land som Sverige, alltså politikerna borde i alla fall göra en riktig utredning om hur det skulle vara. Men inte ens det vill de göra. De vill inte närma sig frågan ens. De tar inte upp den. Alla är så rädda för den. Fast jag har läst att majoriteten av svenskarna är för att vi ska ha någon form av dödshjälp. Men när du säger att de sista åren är svåra, är det en del av livet att det är svårt på slutet? Jo, men det känns så meningslöst, vet du, när man ser sina nära och kära lida på det sättet som jag har sett. Det känns så fullständigt meningslöst. Framförallt så tror jag att det skulle vara en trygghet för ålderdomen att veta att man inte behövde lämna på det sättet. Utan att man kunde välja själv om hur och när man tänkte avsluta det hela. Många som är emot den typen av tänkning vill ju säga att gamla människor ofta känner att de vill inte vara familjen till last och därmed kunna känna ett visst press om att godta en sån lösning. Ja, det är väldigt svårt att säga. Det är en komplex och jättesvår fråga. Men den fungerar ju i många länder.
och har gjort i många år. Belgien, Nederländerna, Schweiz och kanske framförallt i delstaten Oregon i USA. Där har man haft dödshjälp i 17 år. Och en ganska okontroversiell version tycker jag. Där är det, jag tror det är 2 av varandra oberoende läkare som konstaterar att man har mindre än ett halvår. Man har en kronisk sjukdom och mindre än ett halvår kvar att leva. Och då skriver de ut en medicin som gör att man kan avsluta det när man vill. Det tycker jag att vi som ett civiliserat, sekulärt land skulle kunna kosta på oss också. Du, vi ska i detta programmet ikväll så ska vi bland annat inom den kanske största och viktigaste frågan i Europa idag, nämligen flyktingsituationen och invandringsfrågan. Och jag vet att du har aktivt gått ut och fått dig en invandrarkompis. Ja, det stämmer det. Du hade ingen från förr? Alltså, eller du kände ingen? Nej. Alltså vi hade ett samarbete med Röda Korset under när Kristina från Duvemåla togs upp i Göteborg av Göteborgsoperan igen. För vi tänkte att vi kunde kanske använda oss av ett sånt emigrantepos som en positiv effekt i debatten. Och då fick jag reda på att Röda Korset hade någonting som heter Kompis Sverige. Och det är till för just sådana som jag som vi lever ju i ett segregerat samhälle. Och jag kom på att jag träffar ju aldrig någon av de nyanlända. Jag får aldrig höra hur det är verkligen att komma till Sverige på det sättet. Så då kontaktade jag Kompis Sverige. Och de intervjuade mig och liksom hörde mina intressen och vem jag är. Och likadant hade de gjort... visste väl kanske vem du är i och för sig, men... Ja, innerst inne vet du, det var lite djupare sådär. Och så gjorde de samma sak med ett antal nyanlända och så parade de ihop 2 stycken. De parade ihop mig och Issam som är palestinier och som har varit i Sverige några år. Så han och jag har regelbundet... Är han på din ålder eller är han ung? Eller? Han är i 60-årsåldern. Okej. Mm. Så vi har käkat lunch tillsammans ett par gånger och börjat prata. Jag ska få honom att prata mer svenska så småningom. Mest är det på engelska än så länge. Och vi ska träffas nu snart om ett par veckor igen. Vad pratar ni om? Allt mellan himmel och jord. Politik, religion, tradition, kultur. Allt det där som jag är jättenyfiken på. Och få höra liksom first hand från någon som kommer därifrån. Men jag tänker, det måste ju vara speciellt för Issam också, som ska få sig en typisk svensk vän. Och det var så jag tänkte. Ja. Björn, alltså... Ja. Stod det mellan dig och Ingvar Kamprad? Ja. Jag vet ju inte vilka de andra kandidaterna var, men han blev lite förvånad för att han visste ju inte vem jag var när vi träffades första gången. Utan det kom ju som han visste inte det? Ja, så han visste då han mötte dig så förstod han vem du var. Ja, just det. Men innan dess var liksom när han intervjuades visste han ju inte. Nej, det var en blind date, ja. Det var en typisk blind date. Det är ju dating detta igen. Ja. Men det är ett bra och enkelt sätt. Handfast. Det här kan vi göra allihop. Liksom skaffa oss en vän bland de nyanlända och få höra hur det känns att komma till Sverige som invandrare. Björn, fantastiskt att höra om. Fantastiskt att ha dig här. Vi ska få in lite fler gäster. Ja. Mamma Mia, The Party har premiär i Stockholm senare denna månaden. Tusen tack, Björn Ulvaeus. Tack så mycket.